så här, idag tänkte jag göra en Halloween-video. Och jag ska då göra en djävul. Så jag har röd ansiktsfärg, vit ansiktsfärg, svart ansiktsfärg. Och jag köpte dem för 60 kronor på BR. 60 kronor för 3 stycken. Sen har jag svart ögonskugga. Blod. Latex. Vax. Mina djävulshorn. Borstar. Och den här lilla grejen där. Som jag ska lägga i mitt sår. Och det första jag ska göra är att ta rött på hela mitt ansikte. Förutom här. Ursäkta. För där ska jag. Där ska jag göra såret då. Men jag kommer tillbaka när jag har målat det. Så nu har jag gjort det. Och nu ska jag då ta mitt vax här. Jag tog bort lite. Jag rullar det. Till en liten korv. Och så ska jag bara helt enkelt sätta den där. Jag kan väl ta mer också. Bara. Så. Nu har jag satt fast den och jag använder latex också. Jag har inte samma redskap som man typ ska ha, så ja. Men under tiden det typ torkar tänkte jag att jag kunde skugga runt mina ögon. Och runt ansiktet. Så jag kommer tillbaka när jag har gjort det också. Nu har jag gjort det. Och nu så ska jag fixa med såret. Så först så tar jag den vita ansiktsfärgen och tar den runt kanterna här inne. Så tar den vita ansiktsfärgen och tar den här i mitten så det ska se lite typ varigt ut. Och sen så tar jag ludd från den här och sätter in det med latex. Och sen så tar jag bara och duttar ner det med lite vitt och rött. Och sen tar jag lite mer latex på det så det ser varigt ut. Och sen till sist blod. Men jag kan inte ta för mycket blod för att jag ska göra... Ja, jag ska göra fler snittningar. Men vi kör. Nu ska jag bara sätta upp halva håret och låta hälften hänga ner. Och så ska jag bara sätta på hornen. Så sen är jag klar. Så nu är jag klar! Så här blev det. Jag vet att det blev en väldigt liksom svart rand. Men annars kan man bara ha håret utsläppt och ha hornen. Och ja. Lite bra resultatet. Det var första gången jag använde vax. Så oj. Ja, men jag tycker ändå att det blev väldigt bra. Såret kanske inte blev super. Men jag tyckte ändå att det blev bra. Men detta var då den här sminkningen. Hoppas ni gillar den. Så ses vi i nästa. Hej då!